Däremot finns det ingen... Jag tror det finns en allmän... Eller... Däremot finns det ingen tecken som bevis. Jag tror för egen del inte att Christer Pettersson åkte hemifrån för att skjuta Olof Palme. Utan han åkte hemifrån för att skaffa narkotika under kvällen, som han också har berättat. Han var beväpnad och han råkade få syn på Olof Palme av en tillfällighet när han var vid Grand klockan 21. Det här är ett självklart svårt beslut. Men vi tycker också att vi har då gått igenom det på det sätt som krävs då för att då dra igång den här rättsprocessen en gång till. Som stöd så finns då uppgifter som kommer från flera håll om att Christer Pettersson faktiskt har haft en Magnum-revolver i tiden närmast före mordet på Olof Palme. Jag behöver bara bevisa en enda sak egentligen. Och det var att Christer Pettersson befann sig i hörnet av Tunnelgatan och Sveavägen klockan 23.21 och där sköt Olof Palme. Fyra nya vittnen, kan vi säga, väsentligen har kommit med sådana uppgifter som har ställt bevisningen mot Christer Pettersson i en alldeles ny dagel. Det vittne som har sagt att han såg Christer Pettersson utanför Grand klockan 23. Han körde en så kallad svart taxi och han passerade Dekorima också senare, en kvart 20 minuter senare. Och säger då att han såg Christer Pettersson stå utanför Dekorimas skyltfönster, det vill säga korsningen Tunnelgatan Sveavägen. Alltså det är det samlade materialet som vi har tillgängligt nu som leder fram till att det finns en grund för att ge en resningsansökan. Och som alltså leder fram till min slutsats att hade den här bevisningen funnits tillgänglig då vid hovrättsförhandlingarna, ja då hade det sannolikt lett fram till en fällande dom. Ja, det är naturligtvis en tragisk situation. Den klappjakt som bedrivs på honom och har bedrivits på honom under åren. Men ett sånt hänsynstagande kan man inte från vår sida göra i det här sammanhanget nu. Ja, välkomna till det här extra insatta programmet. Idag lämnade alltså riksåklagaren in en så kallad resningsansökan till högsta domstolen. Den här ansökan handlar om mordet på statsminister Olof Palme. Och den riktar sig mot Christer Pettersson som friades från de här mordanklagelserna den 2 november 1989. Riksåklagaren har två yrkanden till högsta domstolen. För det första att HD, alltså högsta domstolen, beviljar resning i målet. Det vill säga att det ska bli en ny rättegång mot Christer Pettersson med helt ny bevisning. Och för det andra att HD häktar Christer Pettersson som på sannolika skäl misstänkt för mordet på Olof Palme och mordförsöket på Lisbeth Palme, alltså om det blir en resning. Så vill riksåklagaren att HD häktar Pettersson. För att HD ska kunna bevilja resning i målet så krävs att riksåklagaren kan presentera ny bevisning som var okänd vid den förra rättegången mot Pettersson. Men som då tillsammans med den gamla bevisningen sannolikt skulle ha kunnat leda till att han hade fällts. Det är alltså ganska tuffa krav som lagen ställer på att få igenom en sån här resning. Om vi börjar med Christer Pettersson. Hur känns det efter det här beskedet? Vilket besked? Att riksåklagaren ber HD att få en resning. Jag kan citera. Det har varit ofta så i mitt liv att jag citerar. Jag kan citera skriften, jag kan citera den ena och den tredje. Men jag vill citera på följande sätt. På försättsbladet till boken Dans till svart pipa av Mess med två zeta och Messrov med också två zeta, Messrov. Alltså jazzlitteraturens första och största verk. Chicago var grenen och New Orleans var roten. Sen kom vi till Timpanelli. Kommer vi till roten, Christer, ja, i ditt resonemang? Jo, då så sade han så här. Till alla skitsnackare, lössnackare och dödsnackare. Det är klart att det ordnar sig. Hade du väntat att det skulle komma? Jag hade väl inte väntat, men jag vet väl inte hur riksåklagaren arbetar. Nej, men de har ju skickat ut signaler. Signaler, ja.
Ja, via massmedia inte minst. De har väl frivilligt eller ofrivilligt som skickar ut signaler om att det är på gång. De har väl satt allt på ett kort då. De är, det såg man på presskonferensen idag. Jag tycker jag själv ser så jävla sträng ut. Du ska inte titta på dig själv. Det är när herre, vem ska då titta på? Titta på mig. Du, på presskonferensen idag så var det fullt klart att de är stenhårt ute efter dig. Är du rädd för det? Det är klart att jag är rädd för det. Om jag blir nitad, då får jag mucka på min 70-årsdag. Mm. Advokaterna Peter W. Nilsson och Thomas Martinsson är med oss här i studion. Det är ett ganska unikt fall det här. Det är ju ingen överdrift att säga, va? Nej, verkligen. Det är ju helt unikt det här. Ja, och på vilket sätt? Ja, jag menar hela Palme-rättegången, hela den förra rättegången mot Christer Pettersson har ju varit helt exceptionellt. Mm. Och det har ju fortsatt hela tiden ända sedan fast han friades, så har han ju fortfarande pågått en rättegång i media hela tiden i stort sett. Så nu fortsätter det med resningsansökan. Skitsnackare, lösnackare och dödsnackare. Ja. Thomas? Jo, det är väl klart att det är unikt. Det är ju ett statsministermord till en början. Sedan så har det ju varit så att säga att det, av den anledningen naturligtvis primärt massmedierättegång. Och det i sin tur påverkar ju naturligtvis också bilden här inför resningsprövningen här. Därför att de flesta människor som kommer att nyttjas här vid en eventuell ny rättegång, de har ju inte kunnat så att säga lämna sig oberörda av den massmediebevakning som har förekommit. Så visst är det unikt i alla hänseenden. Hur är det om vi bortser, det är svårt att göra i det här fallet, men vi bortser från att det är ett statsministermord och så vidare. Hur vanligt är det att ett sånt här, där någon fälls i en första instans och frias i andra, långt senare kommer upp i högsta domstolen? Aldrig förekommit. Ja, jag har ingen statistik överhuvudtaget avseende resningar, men en resning i sig som beviljas är ju unikt. Hela vårt rättssystem bygger ju på att en lagkraftvunnen dom ska ju ligga orubblig. Mm. Och tyvärr så kan jag inte svara med någon form av statistiska siffror, men jag skulle nog våga chansa på att det här är helt unikt. En sånt här fall har inte förekommit tidigare. Nej. Jaha, vad händer nu? Vad händer med dig nu? Vad händer med dig? Det har vi ju talat om. Jag skulle ju vara... du skulle åka ut på landet och jag skulle vara hemma hos din fru i natt. Ja, det minns jag inte, men du... Nej, inte jag heller. Det var bara en... Vi ska... Den var ju dålig. Ja, den var ganska dålig. Vi ska strax ta upp riksåklagarens bevisning, som det heter, i det yrkandet till HD. Men Christer, om vi säger så här då. Vi säger inte vad du gör nu, utan hur lever du nu? Ur hand i mun, jag har ingen egen bostad. Hur får du dagarna att gå? Ja, jag lägger väldigt många patienser. Ja, det är inget drömliv som du lever. Vi kan ta och titta på lite bilder ur den dokumentär om Christer Pettersson som Gert Fylking jobbar med nu. Titta på det här. Var är du, jävla buskatt? God morgon, god morgon. Hej allihopa, allihopa. Jävla katt. Det är klart, det är ganska lätt att bädda, det måste man ju säga då. Men det är ju ingenstans att bjuda in, det är ingen ställe att bjuda in någonting. Vacker tjej eller någonting. Och egentligen, halv på skämt, halv på allvar, så brukar jag fråga mig, vad har man egentligen för glädje av en katt? Man får ta hand om skit och piss. Och man får köpa mat. Sen vet jag inte. Det ska vara det att man ligger och småpratar under några nattimmar då. September 1997. Christer Petterssons hem är för tillfället en inglasad balkong i Sollentuna. Fyra månader har gått sedan han blev vräkt från sin lägenhet på Malmvägen. Nu bor han på Torane Larsens balkong. Och vad har man egentligen samlat på sig här i världen? Ja, det ser inte mycket ut. Vad är det här?
två tomma bord, matta, något annat bord där, några kartonger, en matta där, några väskor med kläder. Ja, det är i stort sett allt, men ändå är jag tacksam att jag har fått placera det här. Det är jävligt schysst. Vad ska man göra med människor som Christer som har svårt att anpassa sig efter fängelsevistelsen, tycker du? Det vet jag inte vad man ska göra med honom. Han får bo här helt, han får lägenhet. Det kan jag säga med en gång. Kommer han att få någon egen lägenhet? Jag tvivlar styggeligen. Varför kommer han inte att kunna få någon lägenhet? Ja, han har ju betalat hyran på 20 brev för flera månader. Och när han är skuldig över 35 000 hyra, då är det svårt att få lägenhet, kan jag säga med en gång. Låt oss säga att jag hade rätt gott om pengar. Och låt oss säga att jag fick tag i en lägenhet och skulle hyra i andra hand. Och låt oss säga att jag betalade ända upp till 2 år i förskott. Mm. Och låt oss säga då att jag hade hyrt det av en man. Och sen kommer han hem då. Eller så säger han till sin fru så här till exempel att ja, jag har hyrt ut för de kanske ska åka till Spanien på 2 år. Eller vad de ska göra. Ut och arbeta utomlands. Och de vill hyra ut den. Ja, det är perfekt. Ja, jag har hyrt ut den till så här lägenheten. Jag får 2 år hela hyran kontant här. Vem då till det? Ja, till Christer Pettersson är ju inte riktigt klok. Ja, men det är väl bra. Bra! Vi vet väl inte vad han sysslar med. Tänk om det ligger lik i garderoberna när vi kommer tillbaka hem. Försök omedelbart att bryta det där avtalet. Det är bara ett tänkt scenario, men jag tror det ligger någonting i det. Ja, nu erbjuder de dig, eller vill de erbjuda dig en annan sorts bostad. Skulle du klara... Får jag hyra in mot dig? Nej. Skulle du klara ett fängelsestraff? Vad vet man om det? Du har suttit... Tänk dig själv in i motsvarande situation. Skulle du vilja... Du, låt oss säga, om du tänkte att du skulle mucka på din 70-årsdag. Skulle du ha lust att göra det då? Hur länge har du suttit förut? Det angår inte. Mår du bättre? Jag ser som du lever ett väldigt hårt liv. Ja, va? Ja, super och så vidare. Väldigt mycket. Mår du bättre när du har kommit ut från fängelse tidigare? Jag har nu... i dags dato... varit frigiven... varit fri... längre än någonsin tidigare vuxen ålder. Jag är inne på 4:e året som fri. Mm. Jag har ingen lust. Jag vet att det är mördande rutin. Det är värdelöst på det sättet. Men byt gärna med mig. Du, när du friades i hovrätten, då blev du erbjuden att byta identitet. Ja. Ångrar du då att du inte gjorde det? Nej. Det gör jag inte. Det var någon som flyttade till Amerika och det gick och pipan för honom. Mm. Uppväxt som en vanlig grabb i princip. Har du funderat någon gång på varför du hamnar på det som kallas för finns brottets bana? Finns det ovanliga grabbar? Ja, det finns ovanliga grabbar. Men du har växt upp som en ganska vanlig grabb till att börja med. Varför hamnade du på den så kallade brottets bana? Ja, brottets bana. Jag, för att sammanfatta det hela då och då, så var det väl närmast på det sättet att jag skaffade mig bekantskaper som inte alla som växer upp skaffar. Jag är lite hes. Vi ska titta på lite bilder igen ur Gert Fylkings kommande dokumentär om Christer Pettersson. Varsågod. Han växte upp i Solna med föräldrar och 2 yngre systrar. Enligt en senare personundersökning var modern överbeskyddande, lite tjatig, medan fadern var sträng och hade vissa spritproblem. Christer var inte onormal, men möjligen miljöskadad och bortskämd enligt protokollet. Jag var uppe på berget där och sen ramlade och kanade jag baklänges rätt ner på tofsen i fritt fall.
Men det var mycket snö emellan. Jag bröt inte nacken eller någonting. Men om det var skämtsamt sagt då, om det var därför jag blev så benägen på att skälla plånböcker, det vet man ju inte. Det får man väl aldrig veta. Men faktum är att det var just här. Ja, ingen skugga över AIK, men här stod jag då och eldade upp innehållet i plånböckerna. Kontinuerligt. När Christer började första klass på Hagalundsskolan i Solna 1954 var han en pigg och framträdande personlighet. Men faktum är att redan som 9-åring hade han blivit känd hos myndigheterna. Små stölder och snatterier gjorde att barnavårdsnämnden kopplades in. Det var ofta kompisarna som blev bestulna. Han fick tidigt en övervakare. Och sista rasten på en skoldag. Vi hade dubbeltimme i slöjd. Alla ungar var ute på hela Hagalunds skolgård. Och rätt var det så stannade en svart bil. Och utkliver dåvarande polismannen Massa Lind. Och en polissyster. Jag var den enda på Hagalunds skolgård som visste vad de gjorde här. De gick in i slöjdsalen. Alla ungarna tittade. Jag stod och försökte hålla färgen så länge det gick, men det var ju döfett. För slöjdläraren kom ut, Christer kom hit. Jag gick in där och då hade mitt förflutna hunnit ikapp mig. Så att då fick jag följa med i bilen ner till Solna polisstation för första gången i mitt liv. Så det glömmer man ju naturligtvis inte i brådrasket. 1967 gick Christer in i en fotostudio för porträttbilder. Detta efter flera år som talangfull elev på Kalle Flygares teaterskola i Stockholm. Men bilderna ljuger. Redan här tog Christer narkotika regelbundet och utförde en rad brott. Han hade också blivit avstängd från teaterskolan för bristande disciplin. Och året därpå dömdes han till ungdomsfängelse för stöld och rattfylleri. Inte heller värnplikten fostrade Christer. Han blev frikallad efter halva tiden från I-21 i Sollefteå. Tillbaka i Stockholm blev det mera narkotika och nya brott. Men brotten fick nu en annan karaktär. 1970 exploderade Christer och dräpte en främmande människa. Han hade köpt en present till sin syster och hamnade i bråk med ett par män på gatan. Bajonettmördaren Christer Pettersson dömdes till sluten psykiatrisk vård i omgångar. Ja, om en liten stund så ska Christer Pettersson kommentera riksåklagarens yrkande om att få upp det här fallet i Högsta domstolen. Vi är strax tillbaka. Ja, välkomna tillbaka till det här extra insatta programmet med anledning av riksåklagarens yrkande om att få upp Christer Pettersson-fallet i Högsta domstolen. Vi ska strax titta på riksåklagarens bevis. Men med tanke på den här rekonstruktionen, eller de rekonstruktioner som har gjorts i det här mordet och så tänker jag, det fanns ju flera vittnesmål som mer eller mindre pekade ut Christer Pettersson redan tidigt. Hur kommer det sig att det inte räckte? Det är ju bara nya vittnesmål i den här nya. Så att... Erfarenheten visar ju att sådana här utpekanden, när man ska känna igen en person som man har sett helt kort, som man aldrig har sett tidigare, inte sett efteråt, det har gått lång tid mellan den här händelsen och konfrontationen. Ett sådant utpekande kan vara felaktigt. Det tog Svea hovrätt upp i sin friande dom också. Den så kallade Devlin-rapporten från England. Thomas? Ja, det första vittnet som man kanske primärt tänker på i det här fallet, det är väl i så fall hustru Palme, Lisbeth Palme och hennes utpekande. Och där vill jag ju påstå att till och med under förundersökningen så drog man väl undan mattan lite grann avseende det vittnesmålet på det sätt som man skötte konfrontation med mig. Polisen sjabblade? Ja, enligt min uppfattning så var det kanske en undfallenhet under förundersökningen som var lite märklig. Mm. Dessutom är det en traumatisk upplevelse av extraordinärt slag naturligtvis av en hustru att få se sin man bli skjuten.
Ja, vi ska strax titta på riksåklagarens papper, men en kort grej ska vi resonera om. Det är den ärrbildning som du har, Christer, på hjärnan, alltså en liten skada här fram. Och professor Lars Lidberg, han är professor i både psykiatri och rättspsykiatri. Han har följt och undersökt Christer Pettersson sedan 1992. Titta här. Han blir väldigt arg, mycket kvickt. Och det har jag ju sett, och han har blivit det mot mig, om inte så ofta, men det har hänt. Och han blir då oerhört intensivt förbannad, om vi säger så. De våldsbrott som Christer Pettersson har begått har inte varit några planerade brott, utan har präglats av en plötslig impuls. En orsak till hans aggressivitet är den hjärnskada som upptäcktes vid en undersökning. Hos Christer ser att han har en defekt i frontalloben. En nedsatt aktivitet. Vi vet att frontalloberna står för kontroll och styrning av framtidsinriktat, målriktat beteende. Och att de som har skador i pannloberna, det kan man ju se tidigare på dem som krigsinvalider och så, de blir impulsiva, kortsiktigt agerande, tappar så att säga känsloinfärgningen för inkommande stimuli också. Det här var den första undersökningen som jag och Martin Ingvar på neurofysiologen på Karolinska sjukhuset gjorde. Den första kriminella personen, eller den som är åtalad för brott ska vi säga. Som vi undersökte var Christer, och vi hittade detta. I början av 70-talet dömdes Christer Pettersson till sluten psykiatrisk vård och hamnade på Karsudden. Men under senare år har påföljden ändrats till fängelse. Något som Lars Lidberg, som under många år utrett och behandlat Christer Pettersson, beklagar. Jag har ju tyckt att han ska ha vård då. Det är jag. Och det är ju därför som jag säger att han ska... han får... Den tiden han var på Karsudden blev han bäst, för då blev han väl anpassad. Det blir bättre för honom. Vem är Hugo? Det får du nog fråga Christer om. Du vill inte prata om det? Nej, jag tycker du ska fråga Christer om det. Vem är Hugo? Ett enkelt namn om man sitter och skämtar med sig själv, och så ser man så här, ja, det var skämtsamma Hugo, det var arga Hugo, det var blygsamma Hugo. Jag vaknade morse och kände hon var blygsam. Vadå Hugo? Men det är ingen sån där alter ego du har? Nej, inget alter ego, nej, nej. Nej, du. Ja. Ska så vi titta? Knäpper jag inte. Nej, nej, okej. Okay. Ska vi titta på... Harry Mekalinna. Ska vi titta på riksåklagaren? Nej, jag ser Harry Mekalinna där. Yes, jaha. Ska vi titta på riksåklagarens ansökan om resning? Ska vi titta på de här olika nya vittnesmålen? Det är ju bara vittnesmål.